Hej, jag heter Lena Malmberg och är demokratipolitisk talesperson för Medborgerlig Samling. Idag ska jag tala med min medkollega Ilan Sadé som ska få en möjlighet att presentera sig själv och sen berätta lite grann om vilka vi i Medborgerlig Samling är. Ilan, vilka är vi i Medborgerlig Samling? I Medborgerlig Samling är vi en rörelse som bildades faktiskt i samband med valet 2014 och i synnerhet då decemberöverenskommelsen 2014. Och vi är idag över 4000 medlemmar i hela landet och vi ställer upp i de allmänna valen, inte minst nu till riksdagen, till 11 regioner och till drygt 60 kommuner. Vi är ett parti som står för ökad frihet, för att stat och kommun och region ska hålla sig till sina kärnuppgifter och sluta slösa med skattepengar. Och vi står också för att politiker ska ha en annan bakgrund än att bara hålla på med politik. Vi vill förnya demokratin i Sverige på flera olika sätt. Och ett av de sätten är att få in folk som har en riktig yrkesbakgrund i politiken. Ja, det är ju intressant att du tar upp det här med decemberöverenskommelsen, för det var ju precis det som fick mig att bli politiskt engagerad. Jag tillhörde ju de som tidigare tänkte att nej, men det här är inte bra, men nu måste ju någon se till att komma in och ändra det. Det är bara det att någon finns inte, utan det faller alltid tillbaka på en själv, att det är upp till en själv att engagera sig. Det är väldigt glädjande att höra då att vi i Medborgerlig Samling nu är 4000 medlemmar. Vad skulle du säga är den största skillnaden, förutom medlemsutvecklingen, i hur vi syns och hörs i den här valkampanjen 2022 jämfört med 2018? Ja, det är en helt annan täckning i den här valrörelsen. Vi var ju med i 2018. Det kanske inte alla tittare uppmärksammade då, för vi var mindre då. Och det var lite av ett eldop för oss. Vi gick igenom en valrörelse och fick våra första valresultat då och kom in i tre kommuner i Sverige. I det här valet så är det ett helt annat tryck och våra kärnfrågor om skatteslöseriet, att få bort det och att förnya vår demokrati i Sverige. De drar många väljare. Vi ser ett mycket, mycket större tryck på den kommunala sidan. Vi ställer som jag sa upp i över 60 kommuner och i många av de kommunerna ser jag fram emot att vi kommer att tåga in i kommunfullmäktige och göra skillnad. Då vill jag passa på att slå ett slag för er som tittar nu på den här TV-kanalen att gå gärna in på vår hemsida www.med.se. För där finns det en speciell knapp man kan trycka på som heter Medval 2022. Och där finns det en förteckning över de här 60 plus kommunerna där vi ställer upp i valet och vilka regioner vi ställer upp i också. Och allt detta förutom riksdagen. Och jag vill också passa på att tacka så mycket att vi får höras och synas i den här kanalen eftersom de ordinarie medierna i allmänhet och det som kallar sig public service-bolagen i synnerhet har ju inte visat särskilt stora tecken på att omfamna den politiska mångfalden. Och vi väntar med spänning på att få en inbjudan till TV-sofforna i det där TV-huset på Gärdet. Eller hur, Ilan? Precis. Alltså public service är ju en sån här fråga där vi sticker ut. Det ligger inom demokratiområdet verkligen. Och vi vill ju att den typen av verksamhet som de har nu, att det ska bort och att vi får en mer
få mer mångfald på mediemarknaden i Sverige. Och då är ju public service ett problem. Man tar in 8, snart 9 miljarder kronor från skattebetalarnas pengar om året till verksamheten. Och oavsett om vi vill det eller inte så måste vi betala för detta alltså. Och samtidigt som då public service har en väldigt snedvriden världsbild som man förmedlar. Så att vi jobbar ju som en ny folkrörelse på många olika sätt och har olika kanaler. Och en av de kanalerna är att vi bygger egen medieproduktion och försöker synas så mycket som möjligt i andra medier, som detta mediet till exempel. Ja, och jag vill också då ta tillfället i akt att rikta en uppmaning och en inbjudan till er som tittar då på andra kanaler än public service-kanaler att gärna gå in på YouTube och följa vår kanal där. För där kommer vi ut regelbundet, en gång i veckan eller oftare med olika inlägg i debatten som är aktuella frågor. Och sen har vi ju också olika typer utav evenemang som vi anordnar i form utav pubbar, fikastunder. Och nu i valkampanjen här så är vi extra aktiva med att vara ute på stan och dela ut flygblad och så vidare. En fråga som vi ofta får när vi är ute och kampanjar, det är ju det här, om vi kommer in i de parlamentariska kamrarna på alla nivåer, alltså i riksdagen, region och kommuner, vilka politiska partier kan vi då tänka oss att samarbeta med i land? Och mitt svar på den frågan är alltid egentligen lika enkelt. Vi utesluter ingen på förhand. Det politiska spelet i Sverige som vi har vant oss vid de senaste åren har ju blivit att man hela tiden pratar om vem kan vi prata med, vem kan vi inte prata med, vem kan vi samarbeta med, vem kan vi förhandla med, vem kan vi absolut inte förhandla med. Vi är less på den typen av politik. Jag tror att en stor majoritet av väljarna är otroligt trötta på den typen av politik. Väljarna vill att vi ska fokusera på sakfrågorna, på problemen i samhället. Och sen ser man ju därefter vilka man kan samarbeta med beroende på vilka överenskommelser man kan nå. Så vi säger, vi är öppna för att samverka med alla. Sen kan jag också räkna ut såklart att vissa partier står vi närmare och har större sannolikhet att kunna gå in i en regering med, till exempel på riksnivå eller på sitta i gemensamt styre på kommunal nivå än med andra partier. Men det är bara vansinne detta att hålla på att leka uteslutningsleken och vem får inte vara med och vem ska vara med. Väljarna tröttar på det. Vi säger, vi utesluter ingen. Ja, personligen så tycker jag det låter oerhört betryggande att vi inte drar några röda linjer som verkar ha blivit ett mode bland de andra partierna, utan att vi har den här öppenheten gentemot alla partier. Som demokratipolitisk talesperson så vet ju du redan att jag vurmar för de här demokratifrågorna och vikten av att få in syre i den demokratiska processen. Kan du berätta lite grann om de tre huvudpunkter som vi anser hindrar den här syretillförseln i den demokratiska processen, nämligen pressstödet, partistödet och tvångsavgifterna till public service. Ja, jo men public service-avgiften berörde vi innan. Den innebär ju att andra medier som hade kunnat ge en större mångfald på mediemarknaden kommer ju aldrig fram ordentligt därför att vi har ett jättelikt mediehus som är subventionerat med skattepengar. Så det är ett demokratiskt problem. Sen har vi partistöden. Det är så här att de politiska partierna tar över 1 miljard om året ifrån er tittares skattepengar rakt in i sina fickor. Och varför gör de det? Jo, för de har inte tillräckligt med medlemmar för att stötta upp deras verksamhet. Så i takt med att medlemsantalet har sjunkit så tar de mer och mer pengar.
det här är ett demokratiskt problem. Därför att det gör att partierna inte behöver några medlemmar längre. De behöver inte lyssna på vanliga medborgare. Och det innebär också att partierna blir, alltså de blir som självständiga kampanjorganisationer. De behöver inte bry sig överhuvudtaget. Det liksom klipper banden fullständigt med medborgarna. Och inte minst den tredje grejen som det gör som är jätteallvarlig, det är ju att vi får politiker som har blivit avlönade av sina partier från tidig ålder och hela vägen, höll jag på att säga, rakt in i graven. Vi får alltså ett politikerskrå, en karriärister som inte har gjort någonting annat än bara hållit på med politik. Och det hjälper ju också partistödet till med att skapa. Den tredje saken du nämnde var ju pressstöd, och det innebär ju att vissa medier och tidningar får skattepengar för att de helt enkelt inte bär sig ekonomiskt om de inte får det. Och det är ju också en märklig historia. Alla får väl helt enkelt söka prenumeranter, söka stödet de behöver, hitta nya affärsmodeller för att nå ut till folk. Man ska inte cementera gamla strukturer och hålla på och pumpa in pengar i medier som därmed inte heller behöver förändra sig. Så att det här är exempel på skatteslöseri. Vi vill bli av med skatteslöseriet på alla områden, och inom just demokratiområdet behöver vi förändra Sverige. Ja, det här är ju ett demokratiproblem, att mindre än 2% utav väljarkåren och befolkningen är engagerade i politiska partier. Så att det behövs ett politiskt engagemang bland allmänheten också, som vi uppmanar till. Det är ju därför vi finns. Vi är ju bara vanligt folk med yrken som har valt att engagera oss i politiken, så vi uppmuntrar till det. Och du nämnde att det här med skatteslöseriet är viktigt för oss, och vi har ju tidigare pekat ut också hur man skulle kunna minska slöseriet på alla nivåer, alltså på kommunal, regional och på riksplan. Och en av de saker vi tittar på, det är ju det här med att vi har så förfärligt många myndigheter idag. Jag kommer ihåg när jag var liten så sa min mamma och pappa, åh, när de var små så fanns det bara 5-6 myndigheter, Post- och telestyrelsen, Statens järnvägar och några, Skatteverket och några till. Men hur ser vi på det här med den ymniga myndighetsfloran i Sverige? Ja, vi vill minska antalet myndigheter. Vi kan ta bort en fjärdedel av myndigheterna på 4 år utan att det blir några problem. Tvärtom. Vi får ett mer demokratiskt samhälle om vi gör så. Det finns alltså ungefär 250 myndigheter som är under regeringen. Så här statliga förvaltningsmyndigheter. Och då har jag inte räknat med domstolar och ambassader och liknande. För det är ju mer rättvisande att inte räkna med dem. För de är ju ganska många. Men bara statliga förvaltningsmyndigheter har vi så många. Och många av de myndigheterna är ganska små och hanterar ämnesområden som överhuvudtaget inte staten borde hålla på med. Och andra av de här myndigheterna kanske delvis hanterar viktiga områden, men delvis håller på med saker som inte skattebetalarna ska hålla på med eller behöva betala. Så vi säger att skär ner med en fjärdedel. Vi har namngett de här myndigheterna också. Det finns att hitta på nätet. Det gjorde vi 2018. Det kan hända att den listan behöver uppdateras och ändras lite idag. Men vi gjorde ett digert arbete redan inför 2018 med att gå igenom alla de här myndigheterna och peka ut de som faktiskt inte behövs, utan tvärtom skadar både vår demokrati och vår statsbudget.
Jag menar ju att det här är en styrka hos oss i Medborgerlig Samling att vi via våra politiska program kommer med faktiska förslag på hur sådana här saker som vi upplever som problem ska kunna åtgärdas. Så om du som tittar på det här nu är intresserad så kan jag uppmana att gå in på www.med.se och titta på våra politiska program för de är omfattande. Men Ilan, i de här 60 plus kommunerna som vi ställer upp i valet, i de 11 regionerna och till riksdagen så har vi pratat om en utav våra hjärtefrågor, skatteslöseriet. Men det är ju två kvar och den ena av dem, där har vi med tagit ett unikt steg. Det gäller identitetspolitiken. Och vi har till och med utsett en anti-identitetspolitisk talesperson. Kan du berätta, vad är identitetspolitik och varför tycker vi i med inte om den? Identitetspolitik är att man betraktas som människa som en slags vandrande företrädare för en massa olika identiteter som är sådant som kön, färg, bakgrund, religion, sexuell läggning och liknande. Och att de identiteterna eller egenskaperna blir viktigare än ens egenskap att vara människa eller att vara medborgare i landet Sverige. Och det tas uttryck på så sätt att man säger att ja, men det måste finnas en mångfald av olika sådana här egenskaper, olika identiteter i varenda styrelse, varenda företag, varenda utbildning och så vidare. Det här, det är ett gift som gör att samhället går ner sig, verkligen ner i träsket. Därför att vad vi tappar är ju kompetensen. Det som ska räknas är vad man kan och inte vem man är. Det är någonting jag brukar upprepa varje gång. Och jag ser inte att det finns någon annan politisk kraft än vi som vill gå till botten med det här. Så till att det är kompetens som ska räknas. Punkt slut. Vi behöver gå igenom statsapparaten från början till slut. Alla kommunala förvaltningar, alla regionala förvaltningar och ta bort identitetspolitiken. Ta bort finansieringen av de här skadliga rörelserna. Därför har vi tagit ett eget program inom området. Och därför har vi utsett en anti-identitetspolitisk talesperson som ska hantera de här frågorna. Och det har faktiskt gett en del uppmärksamhet med rätta. För det är ingen annan politisk rörelse som tar tag i det här. Ja, det låter ju betryggande och vi vill också tillsätta en likabehandlingskommission eftersom det är viktigt för oss att den svenska rättsstaten agerar lika för alla, oberoende. Och det här med att instifta olika särintressen menar vi är inte bara anti-identitetspolitiskt utan jag tycker också att det är antidemokratiskt på det sättet. Men Ilan, nu har vi pratat om två utav våra tre toppfrågor inför valet. Vi har pratat om skatteslöseriet och identitetspolitiken. Vilken är den tredje frågan som vi tycker är väldigt viktig? Jo, vi har ju berört den i och för sig. Vi har varit inne på de demokratiska reformerna. Och vi har ju ett demokratipolitiskt program som just syftar till att få in personer med annan bakgrund i politiken än att bara ha hållit på med politik som ju är så dominant idag. Jag kan nämna ytterligare några saker i det programmet som jag tycker att du som tittar gärna får gå in och kika på vår hemsida. Vi har förslag om att minska riksdagens storlek. Man behöver inte ha 349 ledamöter som ingen känner till. Vi har förslag om att ha direktval till kommunala borgmästare. Vi behöver bryta upp de här partikartellerna som styr med anonyma politiker som inte har gjort så mycket annat, många av dem, än politik och som har bildat lojaliteter tidigt i ungdomsförbundens dagar och framåt.
Jag vill underlätta för personer med annan bakgrund än politik att komma in, och där tror jag att direktval av borgmästare till kommuner hade varit en god idé, och det finns ju i väldigt många länder dessutom. En tredje reform inom demokratiområdet som kanske inte låter så himla, ska vi säga, valrörelsesexig om jag uttrycker det så, det är ju att kommunerna måste få en revidering, alltså revision som inte är kommunala nämnden själv. Idag är kommunrevisionen en del av kommunen. Väljarna och vi skattebetalare betalar massor av pengar till det offentliga. Varje år tror jag att de betalningarna ligger någonstans i skatt på över 2000 miljarder, och de offentliga utgifterna är uppe i 2600 miljarder kronor på ett år. Så det är enorma summor som betalas in till det offentliga. Ändå är revisionen, alltså granskningen av vad som händer när man förvaltar de här pengarna, väldigt undermålig inom det allmänna, inte minst bland kommuner. Där ser jag fram emot att införa en självständig kommunrevision. Alltså så att det kan vara faktiskt den enda statliga myndighet som jag nog skulle vilja få ett större uppdrag. Det är Riksrevisionen. Riksrevisionen borde utvecklas att även kunna hantera och revidera kommunerna. Precis som att ett företag har en utomstående revisor, så ska kommunerna ha en riktigt självständig revision. För att svensk politik är så otroligt präglad av att man hela tiden kommer med en massa nya utspel och förslag. Men politikerna är allt för dåliga på att följa upp och granska förvaltningen. Det vill vi göra. Det är en av våra huvuduppgifter i Medborgarsamling. Tack Ilan, och jag vill bara avslutningsvis uppmana er som tycker att det här verkar intressant att återigen gå in på vår hemsida och läsa mer, www.med.se. Och kom ihåg att om det inte finns valsedlar som är förtryckta för Medborgerlig Samling med våra listor på, framförallt i riksdagsvalet men även till region- och kommunval, så kan ni gå in på hemsidan, se var vi ställer upp, i vilka kommuner och vilka regioner. Men det går alltid att skriva på en blank valsedel Medborgerlig Samling, så räknas det som en röst för oss i valet. Tack för att du tittade. Tack från mig, Lena Malmberg, demokratipolitisk talesperson, och tack från mig, Ilan Sadé, partiledare för Medborgerlig Samling.